Djurgården körde över Brynäs i torsdags. Nu var det nästan tvärtom. Linus Johansson, vad tänker du efter 1-4? Att vi ändrar lite saker, onödiga saker. Vi forecheckade inte fullt ut och vi körde inte med full fart från första perioden. Och det var ju det som förstörde matchen. Jag minns att Marcus sa efter torsdagsmatchen att ni spelade Djurgårds hockey, manglade på, att det gillar de inte. Men det såg man inte mycket av här. Nej, jag tror vi gick ut och var lite, kanske var lite för rädda och tänkte på deras kontringar istället för att tänka på ett eget spel. Så jag tror det var därför. Hur kommer det sig att det blir sådär då? Nej, man försöker åtgärda misstag från matchen innan. Och då fick de några kontringar på oss och då tänkte vi väl att vi skulle stänga igen det. Men då blev forechecken och Djurgårds liret borta istället. Så tog ut varandra. Jag tycker ändå att ni kommer upp i andra och de har 3-0 och det är inte omöjligt att vända på två perioder i hockey. Vad är det som gör att ni inte kommer upp hela vägen där då? Nej, men 3-0 i SHL är rätt defensiv liga överlag. De backar hem, de ställer sig på röd och blålinjen. Det är rätt tufft att hämta igen. Vi får en balja nära på att göra ett till i slutet och då har det helt plötsligt kunnat bli 3-3 kanske. Så nej, tufft att vända 3-0 på en period, så är det. Men ni har 4 minuter i powerplay, varav 2 i 5-3. Ja, det ska ju vara mål självklart. Ett mål måste man kunna kräva av det, så det var lite synd att vi inte kunde få det enkla målet. Så att säga. För det hade ju varit andra också, då hade ni haft halva matchen kvar. Ja, exakt. Så det hade varit viktigt, men det blev också. Det blev lite känslor och lite grinigt där när det inte gick er väg, såg. Jag var, bland annat du hade 2 stycken, 2+2. Vad hände? Ja, nej, det var väl inte första. Fick jag en crosschecking på mig och så höll jag i. Han slog inte ett slag. Han försökte slå mig lite, men så fick jag 2+2 för det. Men jag sa till domaren och han sa att det var fel själv sen. Så, andra, jag vet inte om han trodde att jag hade pucken efter han hade tacklat mig och interferat mig när jag skulle backchecka. Och då blev jag lite arg och han blev arg. Och så. Det tog ju ut sig så att säga, så det blev inget. Påverkar inte laget med en mindre spelare så att säga, men. Nej, jag tror att ni hade haft powerplay annars, va? För de var ju 2 som åkte ut där. De var, de och du kvittade båda 2 där. Ja, exakt. Så det blev kvitt. Så det spelade inte så stor roll ändå. Borde ni hållit det lite kallare? Eller du bland annat? Nej, det tycker jag inte. Jag är som jag är, kör på. Varför är det så viktigt då? Jag hörde Peppe sa efter första där, tror jag var, eller efter andra, att det är viktigt ändå att visa de här känslorna för att få igång laget. Ja, men man behöver ju folk som... Får man känslor i laget så ger väl det energi. Och energi är sånt vi behöver när vi lunder med 3-0 mot Brynäs. Så att stöka till det brukar ju ofta gynna laget som ligger under. Så jag tänkte lite. Fanns det någon form av underskattning efter att ni spelade ut dem så mycket i torsdags? Nej, det är ju ett av seriens bästa hemmalag så det fanns inte. Men de tog ju sin 9:e raka hemmaseger. Men det var ni kanske medvetna om att de är väldigt starka hemma. Ja, som sagt, de är jättebra hemma så det visste jag. Ja, vad tänker du för nästa match då? Och byta ihop och komma igen, eller? Ja, det finns inte så mycket i denna spotten. Det är bara recover och sen kör man på igen. Så. Men hur känns det? Jag ser att du är jättefrustrerad. Ja, man är förbannad. Klart, man vill inte förlora. Och det är tråkigt att förlora på det här sättet. Och det känns som vi hade kunnat vunnit om vi hade kommit ut på ett annat sätt. Så. Det är väl det som är frustrerande.